Seider. Får igenom pucken till kortsargen. Rifors, där är Jelena. Och så dyker Seider upp framför kassen och så gör han sitt första slutspelsmål. Oh. Talang, tunge talangtysken som vi brukar säga, Moritz Seider. Han lyckas träffa den där pucken som går i en båge in över Kjellgren. Och det är slumpens skördar, men icke förty är det kvitterat till 1-1. Första målet, Gynge längs isen, petade in den. Andra målet, Seider med en lob. Jajamän, och samma sak, det man bryter mönstret. Det var Seider höger bildkant, han är alltså back, han kommer in och åker. Liksom. Med Skellefteå, 2 SM-guld med Växjö, 4 silver dessutom. Liksom, nej, det stannas i mittzon, det flippas. Oh. Här är ett läge för Ryfors som spelar för Sar! Och då har Rögle gjort matchens första mål, Daniel Sar, efter 53 sekunder av period nummer 2. På så sätt så där såg ni honom längst till vänster bild också, sakta, sakta. Elliot, Rögle har problem att ta ut pucken ur egen zon. Ner för Niederbach. Niederbach möter Seider som går på kropp och då tar Ström igen. Stål Jonsson sätter fart på den där pucktrissan och Seider kan komma med avslut. Man får igenom de där skotten också ner mot Mattsson. När domaren har hittat en ny utvisning, en hakningsutvisning samtidigt som Seider och Jens Olsson inte riktigt är överens om vad som sker på isen. Sen kommer det med Pettersson som är först, men inte ändå. Ny tackling. Seider går in med... Seider trycker till Lundqvist och det sjunger i kortsargen! Ja, Lundqvist kliver in i lite smällar här nu. Seider, precis som vi pratade om förra perioden, är ju bra upptäckare. Han ska bli tacklat. Men Moritz Seider är ju en backtyp som ju, ja, men man häpnas ju nästan varje match när man tittar på han. Ja, verkligen. Alltså så ung och så kylig som han är och den fysiska delen av spelet som han besitter redan. Det är häftigt att se. Det har han gjort tidigare faktiskt. Seider med en puck mellan benen på sig själv. Det var rätt läckert. Här kommer Seider från distans. Sundström, Norlinder, kommer skottläget. Högt upp på axeln. Undan av Moritz Seider. Han spelar handboll. Får bort pucken. Titta vad skottet kommer. Han dräcker han upp och kikar. Bam! Tjuff! Vad tar den vägen någonstans där uppe? Han har koll på en rytm och så också Rifalkan faktiskt koll på en. Bort med pucken, bort med pucken. Som du säger, bra spelsinne, mobil och dessutom tuff. Och beredd att göra lite extra för att försvara det här målet. Tyska med det. Pucken är på hål på Rifalkan. Ja. Här är Seider. Tambellini tittar upp. Elina väntar in, titta vad han har för spelalternativ. Moritz Seider, skott, styrning, retur. Ja, förstås. Och här Seider, ska han komma med ett avslut? Och då är det styrning och det är mycket nära framför kassen. Men pucken var precis utanför. Messén runt för att komma bort från de här väldigt, väldigt... starka Rögle-spelarna i egen zon, Jelina. Ja, Seider vinner den här kampen mot en och sen hoppar han med i spelet. Everberg spelar. Men också att det sitter en hel del mentalt. Inte bara att man har spelat många matcher på få dagar utan haft ett problem under lång tid och att vara, vad ska jag säga, produktiv. Alltså, procenten på skott som levereras är, alltså vad du sa, 20 skott ungefär. Man gör inne på, vad snyggt spel. Moritz Seider kan han också komma runt. Leont letar efter en lucka vid främre delen. Leont också som stack. Lite pessimistiska togångar faktiskt. Nu är det 2 minuters utvisning på Jan Morsak som väntar. Hur han satt ut gruppen bara Moritz. Exakt, vinner lite tid Seider. Bara. Han är så skicklig. Där Britén och så Moritz Seider. Ja. Där låg Joel Mustonen och lura, men Seider som är en eminent back i båda riktningarna läste det. Lundberg mot Tambellini en gång till. Rögle tar med pucken i den. Och starta spelet tillsammans. Skapa någonting här i den tredje perioden. Seider, en tackling mot vinget. Här kommer Jesper Fredén och den.
hårda tacklingsdueller mellan Seider och Möller. Tänker tidigt ska det bli kontring. Seider går in med en rejäl tryckare som fick Rickard Hugg att gå i deras vingerli. Men ingen riktigt träff på pucken som ni såg, och därför är det Ryfors tur istället. Simon Ryfors, plockhandske. Oj, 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 här kommer Seider komma åka ut för någonting här. Ja, sen blev han nedbrottad och ni ser själva vad som händer. Oskar Nilsson och Moritz Seider är det som har den här situationen. Kommer lite, Seider ger lite och så kommer den. Ja, den åker han för, Sen får man ju säga att den här arm- och huvudkopplingen som Oskar Nilsson plockar knappast kommer passera utan att den kommer att leda till utvisning även den, va? Den hade halvkogen varit imponerad av. Kommer lite laxsving, härligt att ha hållning. Men det är assist på Adam Edström och på Brady Ferguson. Absolut. Seider som drar ner applåden när han sätter en tackling. Moritz Seider på Rickard Hugg är det som får en flygtur nästintill in i Röglebåset. Här då, Vingeli, en snabb skridskåkare. Hansson hinner nätt och jämnt dit. Vingeli vinner loss den där pucken. Så går han för ett mål, Vingeli, samtidigt som Seider kliver in och sätter tacklingen mot Vingeli. Gör någonting här. Hugg åker på en rejäl tackling av Moritz Seider. Nu är Seider som kliver in framför Noick. Linus Lindström finns också där ute, precis som Ted Fritén. Mål tänkt för Laleggia. Och Seider trycker tackling. Han är tillbaka i det fysiska spelet. Han älskar fysiskt spel. Utvisning. Vi kommer att ha det första numerära överläget i matchen. Tembellini gräver loss den. Tembellini för Seider. Den dragningen på blålinjen av Seider. Ett visst konststycke mot Darren Novik. Seider får fram den här passningen för Sopp. Seider reser Niklas Hansson. Seider hittar eget skottläge. Elke Karlsson bryter av i klubban. Moritz Seider kommer in, skjuter av på täckande spelare som är Petter Granberg. Mer från Seiders sida, titta, han är så lugn och mycket. Möller för Lindholm, här är Lindström. Det är Seider som täcker det skottet från Joakim Lindström. Falk Lesund inne på isen samtidigt som Lindström skjuter. 5-4 spelare som gäller. Berggren vinner närkampen initialt i alla fall mot Lind istället. Här är Lindholm. Lindholm får inte igenom skottet. Nej, de täcker bort det. Ja, det är svårt att se någon annan. Dragningen längs blålinjen blir för tuff. Sen sätter han full fart igen, men är stoppad. Seider, länge har han pucken. Åker på den där själv. Så kommer du snälla. Moritz Seider, supertysken, som får på sig kanske den starkaste liran på banan. Bara våga vända bort han vid Sarri. Nästan som sista gubbe där, sätter upp sin kompis Martin Gellinas. Ryfors jobbar mot Lundberg. Seider. Den är... Är den i målramen, den där? Här kommer avslutet. Ja, då. Jajamän. Ribban från Moritz Seider. Vrida på huvudet. Seider har ingen skottmöjlighet, får ingen linje igenom och träffar mål. Lägger ner en stenhård där som studsar ut bra av Kjellgren och stoppar den, för den är precis på väg. Ni såg Moritz Seider där. Han åkte runt och kramade om samtliga lagkamrater och ledare här alldeles för en stund sedan. Utlånad ut av Detroit Red Wings, som ni vet.